9,5 är alltså den nya inflationssiffran. Du tittar på Aftonbladets live-tv och vi ger er senaste nytt. Om man nu får den här siffran i knät då, Andreas, 9,5 är inflationssiffran som står klar då efter november månad. Hur ska man som tittare tolka det här? Vad innebär detta? Det här innebär att Riksbanken, trycket minskar lite grann på Riksbanken. För det här liksom blir lite mer i linje med vad man har trott. Och då kanske det blir räntehöjning på ytterligare 0,5% i februari. Men sen kan det vara så att Riksbanken därefter väntar. Och det är också vad man tror i USA, att man kommer höja nu ikväll men sen vänta. Och sen får man se hur mycket kommer den nya räntenivån påverka ekonomin. Så att vi har haft en utveckling där det har varit liksom en skenande inflation och vi vet inte riktigt var det slutar någonstans. Och det är alltid dåligt. Så att, jag tror att någon slags säkerhet. Men återigen, vi har ju blivit lite avtrubbade här. 11,5% inflation på en månad är ju jättedåligt. Men vi får försöka se att någon gång under nästa år kommer det vända. Och vad betyder det här för den enskilda individen som går och handlar på ICA? Om man tittar på matpriser och hur dyrt det är att leva i Sverige idag. Ja, det är jättedyrt och det innebär allt annat lika att liksom våra pengar har blivit 11,5% mindre värda på ett år. Och det är ju en jättestor förändring. Det är liksom hundratals miljarder som har gått upp i rök egentligen. Det är också att våra inkomster har sjunkit kraftigt, så vi drar bort inflationen och det blir ju intressant inför avtalsrörelsen nu. Vad kommer man kräva från fackförbunden? Vilka nivåer tar de för att kompensera för det här? Någon full kompensation kommer ju inte bli, det är helt klart. Så att vi har ju sjunkande inkomster samtidigt som vi har kraftigt ökade utgifter. Det är därför de flesta tror att det blir lågkonjunktur i Sverige nästa år. När kommer inflationen att nå sin kulmen då? Vad tror du? Hur mycket mer kommer du att klättra? Nej, men jag tror i januari så tror jag att det kommer att vara kulmen. För då återigen elpriserna borde ju allt annat lika vara som högst i januari. Det beror ju på vädret förstås. Men någonstans där och sen i februari, mars om ingenting annat händer så borde det gå tillbaka lite grann. Någonting annat som ligger väldigt nära svenskarnas hjärtan är ju jobben och lönesättning och så vidare. Vad tror du där? Vad kan vi vänta oss framöver? Nej, men jag tror inför den här avtalsrörelsen som kommer nu, den blir ganska viktig och Riksbanken har flaggat för att det blir också viktigt för de sätter räntan. Så har ändå fackförbundet sagt att nej, men vi kommer inte kräva 10% löneökning utan någonting mycket lägre. Var siffran hamnar får vi se. Men någon slags en återhållsamhet. Och det är också skapat en debatt att då krävs det ju att alla i samhället bidrar, till exempel styrelser och vd:ar i stora bolag, att de inte heller får stora löneökningar. Så att det kommer bli en debatt. Men vi kommer ju få en sjunkande inkomster även nästa år. Och det är, man kan säga att egentligen 10 års löneökningar har ätits upp av den här inflationen. Stort tack för de kommentarerna, Andreas Cervenka där alltså. Och för att sammanfatta, 9,5 är alltså den nya inflationssiffran. Det var 9,3 där i oktober och 9,7 lite tidigare i september. Ja, fortsätt hålla er uppdaterade om senast nytt på aftonbladet.se. Jag tackar så länge härifrån studion och säger på återseende.